ett avslut här möjligen. Hör ni med avslutet? Ja, sätt du den! Vi har 8 poängs ledning för gästerna. Bryce Mesamba går för en trea och han sätter ju den! Bryce Mesamba sätter en trea! Poäng kan alltså bli 10 eller kanske med 13. Eller 11 med det. 10 eller 11 poäng kan det bli. Här kommer 3 poängsförsöket. Den går i! Den går ju i! Sekunder kvar och en lång trea från Rönnqvist. Det blir en ny 3-poängsförsök. Ja, den går i! Rönnqvist hinner skjuta. Ja, han sätter den. Det är helt otroligt. Göra någonting här när man har bollen. En lång passning till Andersson som halkar på reklamskylten. För iväg den skottet backar. Jag sätter den! Det är ju fullständigt. Det är kamp. Där är bollen till Rosell. Rosell går för en trea. Han sätter den! Han sätter den! Det är helt sjukt!